God kväll och välkommen till Kvällstanker. Idag står jag utanför en liten timmerstuga. Den är inte så stor, ser du. Så ja, men jag tror det finns en säng inne här faktiskt. Ja, två sänger som man kan övernatta om man vill. Jag har ingen planer om det. Det blåser idag. Det är inte riktigt så kallt som det var igår. Inte en lika kall vind heller. Men det knirker och knakar i skogen runt här, och du kan få vara med runt här och se, så ser du ju det att det är ett träd som har blåst om kull också. Så men jag går tillbaka, ja, för det blev väldigt skevt där, ser jag. Nu det är här. Så här ska vi stå. Gott att du är med. Någon frågar mig, och jag tackar för alla meddelanden och hälsningar jag får. Hur mår du? Ja, jag mår inte jättebra. Det gör jag inte. Men jag är tacksam för varje dag som går. Det är en jobbig tid vi är i. På många måter kanske en trötthetstid också efter lång tid med corona och massa konstiga ting. Så det är ett stort bilde, ett stort lärret med många, många saker och ting. Men jag har haft en fin dag idag. Det är gott när man får möta trevliga människor, goda människor. Få dela gemenskap, antingen det är via telefon, ja, det är ju som oftast via telefon för så vidt. Det är väldigt sällan man mötes fysiskt i dessa dagar. Men det händer från nå då att man möter en eller två personer, och det är på trygga avstånd då, och det känns gott det också faktiskt, alltså, mitt i allt. Så jag försöker att se lyst på livet, fast inte alltid är lika lätt. Ja, det var uppdatering om det. Nu är jag tacksam för att jag får låta stå här ute i skogen i blåsten och dela någon tanke med dig. Se, Herren är blivit mig till frälsning, står det i Jesaja 12 och vers 2, är det det? Ja, jag tror det är det. Han är blivit mig till frälsning. Herren är blivit mig till frälsning. Och det tänker jag, det är fantastiskt. Det är ju så stort. Alltså, kan vi inte bara bli med en tur bort i studio, och så tar vi denne, så ska jag ta denne sången. Ej, det finns en sådan vän som Jesus. Så är vi tillbaka här ute i skogen sen. Oh, jag önskar att jag kunde här förklara vilken vän i frälsaren jag funnit har. Kunde säga hur mitt liv han helt förvandlat, hur han löste mig från bördor som jag bar. Hej, det finns en sådan vän som Jesus, ut i nåd och kärlek innerlig. Han förlät min syndas skuld och frid mig skänkte. O, hur högt han älskat mig. Ut i synd och skam jag var då Jesus fann mig. Hjärtas tyngdes ut av ångest, sorg och nöd. Kärleksfullt han räckte ned sin hand och tog mig. Och han räddade min själ från evig död. Hej, det finns en sådan vän som Jesus, ut i nåd och kärlek innerlig. Han förlät min syndas skuld och frid mig skänkte. O, hur högt han älskat mig. Varje dag jag leva får i hans gemenskap, och jag lyssnar till hans stämma underbar. Men jag fattar ej att så han kunnat älska, att i döden han sig själv utgivet har. Ej, det finns en sådan vän som Jesus, ut i nåd och kärlek innerlig. Han förlät min syndas skuld och frid mig skänkte. O, hur högt han älskar mig. Är det en härlig sång?
Jag vet inte om jag kanske framför den bäst, men det bryr jag mig inte om. Jag gör det på mitt vis. Jag vill gärna att du lägger märke till det budskapet som texten handlar om. Alltså, det är en verklighet för mig alltså. Att Jesus har blivit mig till frälsning. Han är mitt hopp. Alltså, det finns ingen annan frälsare. Det finns ingen som Jesus. Han är där genom stormer, genom oväder. Och nu står jag ute. Storm var kanske överdrivet, men du såg detta tre som hade blåst omkull. Och jag ser framför mig nu så ligger ett par träd där också. Och det svajer gott, så kanske jag borde finna en annan plats att stå än här hvor skogen faller ned. Men mitt i allt detta så är Jesus med, och om du kunde få gripe fatt i det denna här kvällen och få se det att Jesus, han är med dig alla dagar, alla slags dagar, oavsett hur du har det, oavsett hur du mår, så får du lov till att vila i att han är med och vite det. Ja, du ser, jag blir lite revet med i detta här. Och ser lite runt mig också om det kommer något träd emellan, men än så länge så har det gått bra. Ja, det är inte så farligt som det hörs ut som. Jag tror det är, det ser ut som det är en, det var inte denna stormen som farer över nu som gjorde att dessa träden falt om kull, men det kan vara lite upprivande när det stormar alltså. Ja. Det känns. Man gör sig någon tankar. Vad är det som är värdefullt, vad är det som är viktigt? Jag tror det är många som har tänkt sån det senaste året. Jag hoppas det. Jag hoppas att vi har tänkt någon tankar igenom denna pandemin. Och då tänker jag inte först och främst på ändetidstankar eller tankar om det är konspirationer eller det är inte det jag tänker på, men vad är det som är viktigt för dig? Vad är det som är värdefullt för dig? Vad är det som är viktigt för mig som kristen? Vad är det som är viktigt för oss som kyrka? Och då snackar jag, som jag alltid säger, inte om byggningen. Jag snackar också om oss som Guds folk. Ibland så har vi lite olika åsikter. Och det tycker jag är bra. Det ska vi få lov till att ha. Och ibland så har vi olika båtlag, säger vi på norska. Jag har tänkt på det idag, vi satt och pratade någon faktiskt om detta här. Att ibland så är det lite olika båtlag. Och det är fantastiskt att vi på något sätt kan hjälpa varandra i de olika båtlagen. Kom över till Makedonien, står det, vet du, apostelgärningarna. Kallelsen till Makedonien, de behövde hjälp. Och så var det ett båtlag som behövde någon hjälp. En utsträckt hand. Och så var det någon som behövde någon som var där och lyfta upp. Står det i predikaren, så står det att det är gott att vara två. Man kunde tro att det handlar om äktenskap. Men det är inte det handlar om först och främst. Självklart handlar det om det också. Men det handlar om att vara kristen. Det handlar om att inte vara ensam kristen. Det handlar om att ha någon att dela vardagen med. Dela sorger. Dela motgång. Dela glädjer. Och dela livet med. Alltså igen, inte äktenskaplig liv. Men medmänsklig och lämlomänsklig liv som bröder och systrar. Alltså det står mycket fint i Bibeln. Har du tänkt på det? Eller kanske inte du har tänkt på det för, men om du är intresserad så fortsätt att följa med på kvällstankar. För jag kommer till att citera från Bibeln många fler gånger alltså. I hvert fall om det blir som jag har tänkt. Så får vi se vad tiden visar. Låt oss be tillsammans. Kära Jesus, jag bara tackar och prisar dig för att du ser var och en av oss. Du ser till vårt hjärta. Du ser vad som fylls här inne och vad som rör sig. Du ser vad vi behöver och längtar efter i våra liv. Och jag tackar och prisar dig, Herre, för att du inte lämnar oss ensamma. Om än vi kan uppleva och vara. Kanske sitter det någon nu, Jesus, som ser på detta här, som känner sig ensam. Ensam som kristen, ensam som människa i denna världen. Ensamhet är en av de största sjukdomarna som finns i vårt samhälle. Men tack Jesus för att du är hos dem nu. Och jag ber, fyll dem med din kärlek.
fyller med en frid om så bara för en stund denna kväll och natta. Ja, Jesus, kom du, var när, så som bara du kan. I Jesu namn. Amen. Gud välsigne dig och så be om att du ska få sova gott i Jesu namn. I morgon är det lördag. Det har jag koll på idag. För jag vet att det är fredag idag. Och ja, enligt min kalender så är det lördag som kommer efter fredag. Om inte någonting har blivit ändrat. Och det tror jag inte. Nej, skämt åt sida. Idag tycker jag kanske att jag var lite sån. Jag vet inte, jag var inte helt med kanske. Men ja, detta här var det jag hade lyst att dela med dig idag. Och så ber jag om att du ska få sova gott i Jesu namn när den tid kommer. Och om du vågar och vill så ska vi inte se bort för att vi ses imorgon på samma kanal, samma plats. Och det är länge sedan jag sagt det, oavsett var du ser på detta här, om inte är på hemsidan för där går det inte. Men oavsett annars, så en tommel upp, prenumerera på kanalen du ser på, så hjälper du oss till att nå ut till ännu fler. Hej då!